Den snubben fick en kill, bara så ni vet. Ja, shit, nu kom zonen också. Penis. Det är runt i rummet. Ja, men det betyder att du inte kan rädda mig. Det var det jag tänkte. Det vänster, gick vänster. Nice. Ta bilen, låter bra. Hej då, Steffe. Hej då. Jag samma. Jag tänker köpa på mig själv. Kill me!